Да, это все будет. Поверь мне, по-моему, все файл-то. Today, eller vad? Oaktiv, okej. Jag kan få testa cykeln igen bara. Save all the bike. Nej, det gick inte. Åh, man kan bara köra i FPS, vad äckligt. Vi ska se om jag kan göra högre hastighet, man kan komma till det här. Fan, bromsarna, finns det någon broms ens? Bakåt kanske. Alltså, musen är helt sjukt äcklig. Ja. Det borde typ gå på vägen. Kan vi se mer in i skogen här? Jag hade en axel när man inte ens gör någonting. Det är för backe, i och för sig. Thinking with physics. Det är ingen av det. Det är världens jävla terrängcykel det här alltså. Faktiskt. Nu går det att hoppa, nu kör vi. Inpå det typ kraschar du dör. Ja, jag ser ingenting som gräs. Ja, jag hoppade faktiskt. Åh jävlar! Kör vi! Ja, vi ska hitåt så. Okej, men det ligger på vägen här, helt fel. Ser du mig, eller? Jag ligger utspridd där, den är inte stor. Det är nog... Det är Gvozdono. Precis höger om Devil's Castle. Ja, alla kikar jag här. Jag ser inga sådana. Men staden har ingenting på sig, förutom en kyrka. Ska vi gå och kolla på kyrkan? Low key building liksom. Ska jag skita i det? Jo, kan vi köpa framkörhet? What? Nej. Kan vi gå och kolla dit en gång? Jag tror vi ska ta lite lugnt med cykeln ifall du råkar typ köra över. Devil's Castle är på vänster om oss, på berget där. Facts.